Niklas Persson från Värmland Dretpumpers. Välkommen till den här intervjun. Tack så mycket. Och grattis till 3 poäng och en seger med 10-0. Tack, tack. Det känns väldigt bra detta. Vad vill du säga om matchen? Jo, det började jämnt. Sen så rann det iväg lite. Kämpa bra vårt lag. Och slutresultatet 10-0. Och av de målen så svarade du för inte mindre än 5 av dem. Ja, måste du kännas bra. Studsar rätt, tror du. Det känns bra. Det var viktigast är det lag och vinner. Och lite vid sidan om hockeykarriären så jobbar jag lite som elektriker och lagar någon hiss lite då och då eller någonting sånt där. Ja, precis. Är en ny yrkesbana du får se nu som hockeyproffs. Ja, åker över Atlanten snart. Jag menar, alla stjärnor har ju börjat någonstans. Ja, precis. En liten rink. Börjar här. Eller liten och liten, kanske man ska säga om Färjestad i för sig då. Men... Nej. Vi får önska dig stort lycka till i SHL och NHL och vad det nu blir för någonting. Och, tack så mycket. Återigen grattis till 3 poäng och tack för intervju. Tack så mycket.